God morgon, höll jag på att säga. Det är inte morgon, klockan är typ 2 eller någonting. Det är lördag idag, förlåt att förra vloggen avslutades jättekonstigt. Jag har ju en regel och det är ju att alltid introducera vloggen och alltid avsluta den med att liksom tacka för mig då liksom. Så med det sagt, varmt välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Idag är det lördag. Jag tänkte först inte vlogga idag, för att idag så ska jag på 30-årsfest. Faye och Dea, två otroliga tvillingar som typ är de snyggaste människorna som existerar på den här jorden. Och helt otroliga människor. De fyller 30 år och vi ska fira det med bravur. Så att de har då typ abonnerat på en restaurang som heter Papà eller Italiano, så det är italiensk mat. Och sen så är det en hel kväll helt enkelt. Lyckligtvis så ska vi även till Hallwylska, så att jag kommer ju jobba också. Vilket jag annat kan lie. Jag är riktigt jävla otaggad och det är av lite olika anledningar. Dels så har ju jag jobbat mer än vad jag brukar. Jag har jobbat onsdag, torsdag, fredag. Bra pengar, bra arbetsmässig vecka, men min hälsa säger stopp. Igår så drack jag i stort sett ingenting på jobbet. Jag drog hem direkt efter jobbet och det, hörrni, det händer inte ofta. Även om jag är nykter så brukar jag alltid gå ut en sväng, alltså så här, gå och kolla läget. Igår hade jag inte i mig. Jag hade polare som hängde med Zac Efron igen. Sorry för tjat om han, men nu råkar det bara vara så att han hör till historien. Så de ringde och försökte hetsa mig och komma till dem efteråt. Och jag bara nej, sa nej. Så jag tog en promenad hem från jobbet och gick och la mig. Men nu har jag bara tagit superlugnt idag. Jag har inte jobbat någonting på datorn eller någonting. Utan jag har bara chillat. Jag har varit ute på en promenad. Och sen börjar fördrinken redan. Så vi ska ses klockan 6. Jag har typ min outfit klar. Jag sa ju det förra vloggen att jag är ju så fucking smart. Nej, men jag hittade på spetsbyxor som jag beställde hem. Och de är ju liksom genomskinliga. Så man ska ju egentligen bara ha trosor under. Och jag bara, men gud, vad ska jag till? Alltså jag blir så stressad av att visa min röv liksom. Men då gick jag in på Pinterest tips. Gör så här om ni typ har, inte vet jag, ett par baggy jeans. Och så bara, vad ska jag ha till för att det ska bli snyggt? För då gick jag in på Pinterest och googlade på lace pants outfit. Och det första jag fick upp var den här på Hailey Bieber. Och då kände jag bara, ja. Så jag ska försöka återskapa den outfiten. Dock så vet jag inte om jag vill ha ett vitt linne. Jag tror jag vill ha helt svart. Men jag ska oavsett göra en TikTok när jag återskapar den outfiten. Så jag hoppas att det blir bra. Och sen ikväll så tror jag väl att det blir liksom en hel kväll. Jag hoppas det. Ni kollar på väg hit. Klockan är 20 över 2. Ja. Så att det är det som händer. Jag tänkte inte vlogga idag för att jag vill verkligen vara i nuet. I och med att det är en kväll liksom som inte hör till vanligheten liksom. Så ville jag egentligen bara liksom inte ha med er. Men jag tänker så här att ni får hänga med idag. Sen får vi se hur mycket jag kommer filma däremot. För jag vill verkligen liksom bara ha kul ikväll. Okej, motherfuckers, några timmar senare. Nu ska vi testa den här outfiten. Nicole is here. You wanna say hi to your YouTube channel followers? Yes, welcome to my YouTube channel. This is my friend Malin Norlander. Och jag ska välja outfit. Du är naken nu. Ja, jag vet. Men då har de sett mig naken förut. Nicole har ju fobi. Alltså så här, det finns ingen person, vänta. Det finns ingen person som det är så jobbigt att så här duscha med, som nu när jag duschade. Jag är ju såhär, jag går ju runt naken och såhär. Men när ni kollar här, då är det såhär, jag tar på mig en skjorta som täcker rumpan. Och så ska jag smörja med en bodylotion. Jag bara, kolla inte nu. Men då var det en sån faktiskt. Det går bra, nej men det är alldeles olika. Det känns som att jag inkräktar på ditt revir när jag tittar på dig naken, tror jag. Nej men gud, det gör du verkligen. Nej, och så är det fram pappa. Ja, slaska fram. Okej, så nu ska vi testa återskaperna i Hailey Bieber outfiten. Jag kommer dock inte ha på mig det här ikväll, känner jag. Jag kommer ha den här, eller ja, jag ska återskapa den bara för att göra en TikTok. Men här har vi brallorna, så att nu ber om ursäkt att jag inte kollar rätt in i kameran, för jag kommer göra en TikTok. Jag har redan hittat min andra outfit som jag ska ha, så ni ska snart få se den. Så, nu startar jag TikToken, så förlåt att ni hamnar i skymundan. Okej, så jag tar på mig en vit topp och här har vi byxorna. Alltså gud, jag är typ nervös. Fejkan. Nervös.
Jag är inte nervös för något. Okej, byxorna är på. Jag tyckte inte alls det var så charmigt, men som tur är ska vi ha en jacka på det här också. Jag är så jävla duktig! Okej, obviously är inte den här samma jacka som hon har, men den här får duga. Och så ska vi på en par svarta pumps. Och sen är vi ready to go, you bitches! Alltså, det här blev väl likt, eller? Fattas bara ett par briller, hörni, så är vi ready to go. Ja, men alltså, jag tycker jag lyckades ganska bra, vad säger ni? Men gud, alltså det här blir för naket dock. Alltså ska man gå så här på stan, det här blir lite pinsamt. Ja. Klar! Okej, TikToken är klar, nu ska jag ta på mig riktiga outfit så ska ni få se. Ja, det är lite risky. Nicole röstade på att jag skulle ha platt, vilket jag också gör. Och jag tycker också att det blir snyggast. Men problemet är att, i och med att jag har självlockigt, så liksom det frissar upp sig lite. Och minsta lilla fukt, så blir det ju lockigt. Det kan hända att jag får liksom ett psykbryt under kvällen och bara, nu åker jag hem och fixar håret. Det blir inte fuktigt, va? I don't wanna get moist. Hoppas det är inte så mycket snygga killar där. Och gud, nu känner jag verkligen att jag kan andas ut när jag har gjort klart TikToken. Det har verkligen varit min to-do. Jag vill också göra TikTok med dig, jag vill göra det. Ja, men det ska vi göra när vi är helt klara och ska gå, eller? Ja, men är det inte det? Kolla, det blir ett hål. Hår i liv. Problemet är ju att det är då 60 pers som är inbjudna på den här festen. Varav på själva middagen så kommer Faye och deras föräldrar vara med. Så att jag hade på andra trosor som typ var alltså string. Och jag bara sådär, gå inte. Alltså jag kommer inte, alltså man vill inte gå klädd så liksom när det är någon föräldrar där. Men nu kommer jag ta istället för skinnjackan jag hade på mig också i TikToken, så kommer jag att ta en oversized kavaj som täcker. Så det känns bra nu. Alltså hur fint. Det är Lisa som har fått mig. Alltså hon gav mig en sån här dos för fett länge sedan och bara, det här kommer bli inne. Och det har det blivit. Så. Och så kör jag på den kavajen. Do you like it? Yes, sure. Vi är redo, vi väntar på taxi. Outfit check, du får göra fast du borstar tänderna. Vad ska du göra om alla tjejer är det? Allt, jag har mitt vän. Skoja. Ja, ah, det var vi. Som sagt, jag kan inte lova att det bloggas för mycket, men lite ska vi få vara. Ja, kanske du har, det är min blogg. Jag löser detta. Norrlander. När ska folk lära sig? Här sitter älskling. Nej men alltså ärligt. Tror de att jag stavar oss norr? Men alltså jag har alla tur. Jag vet. Zonerna. Han lever hippies! Hurra! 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 Jag vill i alla fall att vi ska prata om vad som finns i den här påsen. Ja. Okej. Lin är ju mamma som vi alla vet. Och jag måste pumpa då för att mina bröst ska explodera under kvällen. Så vi ska göra White Russians med hennes bröst nu. Ja, vad sa du Adam? Han tycker att jag är äcklig. Vale, vill du veta en sak? Gärna rätta mig. Här är Adam som ska blanda drinken. Ja, det är du som ska blanda drinken. Han är så jävla äcklig. Adam är så stor, han blir säkert. Nej, men alltså han är typ säkert. Det är gott. Alltså, Jag tänkte bli en fixa mitt sista hår för sista gången. Nej, då ska vi vänta kanske. Så jag fixar det. I don't know if he really loves me. Bakom, ursäkta oss. Bra, bra. Tjena, hur är läget? Bra. Bra. Ska jag gå ner och hosa på det? Det är alltid så himla exklusivt i de här bakutrymmena. Ja, det är. Vet du vart du ska? Ja. Kolla vad det fluffar håret. En, två här.
Är du här för plattången eller är du här för vinet? Vinet, kolla här. Jag är redo för mig. Jag kopplar inte ens ute. Va? Har du hängt den i en elsladd, Malin? Aha. Det går bra. Det går. Nicole, takeover. Nu har Malin... Du är takeover för jag... Bra. Nu har Malin plattat sitt hår. Vi har smink- och jag kan jag bara få säga en sak där? Att folk är såhär, de bara, men kan jag vänta, få vi kan sätta så här. Kan jag få lite sån borste under tiden där? Ja. Men folk är såhär, bara, men gud vad du är besatt typ. Kan du bara chilla? Alltså det är bara för att mitt hår är helt nytt. Jag har inte riktigt hittat än liksom hur jag ska ha det. Och också skit i vad folk säger. Ja men absolut, men bara... Nu, förlåt, bestämde jag för att ha platt, ja. Och när det då inte längre är platt så får jag panik. Ja, du är en slav över ditt hår kan man säga. Ja. Shout out till Fenty, det är jättebra. Men alltså det där är verkligen så bra på riktigt. Så bra är det. Nej, alltså verkligen. Ska vi kolla hur det går för min TikTok? Ja. Jag har inte ens kollat. Har du blivit viral än? En gång, har du blivit en gång. Okej, allt över 2000 är bra. Okej. Okay. 5. Okej, så att jag 5000. 16 personer har sparat. Nice. Jag måste berätta om det där med, vad heter den där låten? Famous. I made her famous. Ja, I made that bitch famous. I made that bitch famous. Då pekar jag på Nicole så alla börjar avskarva. Eller, jag var faktiskt en. Okej, okay. Du kan fixa du. 1, 2, 3. Du dricker inte ens, du gör så här. Okej. Okay. Okej, okay, jag ska kissa bara så här. Okej, okay, då kissar jag också och sen är vi klara. Ja. Så vi är fortfarande på pappa. Alltså jag tycker det känns så jävla töntig med den jävla blomman. Det är otroligt trevligt. Jag sa det att jag tycker det är så jävla nice att jag trodde ju att jag skulle jobba idag. För vi skulle till Hallwylska, men nu tydligen har någon... Hur är din sömn igen? Bra. Jag sa till en koll och säga till. Nej, så jag tänkte ju att vi skulle jobba för att vi skulle till Hallwylska, men nu har tydligen... Någon som är här som jobbar på Hål sagt att vi ska dit. Varför tycker jag det är så jobbigt att gå klädd så här? Du är inte bekväm med det bara. Alltså det här under all jävla kritik är alltid att säga hur fan ser jag ut. Alltså att jag är här själv just nu. Man vill ju inte skryta så jag kommer ju absolut inte se några jävla namn. Men det har ju sagt nej. Alltså varför har jag konfett i hela kameran? Nej, alltså jag har absolut sagt nej till någon som jag inte borde ha sagt nej till. Så jag kan leta efter bättre kickar. Alltså jag är helt efterbliven alltså. Jag tror ni fattar utan att behöva säga något. Ratatara. Hörrni, vi ska testa en helt ny hamburgare med en kvitto, så jag har glömt vad fan det var. Det var någon... Fokus är det enda jag vet om. Kan man få en bra YouTube-video en gång eller? Där är fokus, exakt. Till en nybörjare, en nyhet. Har betalat med varenda liten kronjävel själv, så att det blir en honest review. Så fucking förbannad på mig själv, alltså jag är efterbliven. Mm, aj det var jättegott. Oj. Mm. Skojar du? Mm. Alltså jag är så trött på mig själv. Mm. Mm. Jag förstår inte kvitto så jag kan säga vad det hette. Det är en ny hamburgare i alla fall. Crispy någonting. Mm, vad gott det var. Gumman har liksom inte haft på sig den här outfiten. Helt i jävla onödan. Jag har ett säkert kort. Blir ett mess nu. Fuck alla. Vad jävligt skulle jag säga. Idag mina älsklingar. Idag är man skör. Ett. Jag känner mig ensam. Och patetisk. Jag vaknade liksom upp och hade så hamburgdressing i mungipan, man bara... Alltså de här från Katrins klinikning, de var så jävla goda. Jag känner mig så jävla ensam. Och idag är en sån dag som jag igen bara... Jag flyttar. Alltså hörni, varför hittar inte jag min kärlek?
Varför vill ingen ha mig? Ärligt, alltså helt jävla ärligt. Jag tycker fan att jag är helt fantastisk. Varför är det ingen som vill ha mig? Varför är jag singel? Och varför är alla mina vänner inte singlar? Oh, jag känner mig så ensam idag verkligen. Alltså ärligt, anmäl mig till ett jävla datingprogram eller någonting. Jag måste hitta kärleken nu. Jag är fan ensammast i världen. Jag är så ensam. Folk är så less på mig. Jag la ut på nära vänner nu att jag tackade nej till att gå hem med Zack. Det roliga är att jag liksom, jag tackar nej till att gå hem med han. Sen ligger jag och gråter hemma och bara, ingen som vill ha mig. Jag är ensam. Man bara, åh fan. Jag ska möta upp Linn och Viktor och Faye och Dea nu. Alltså alla går verkligen loco. Varför är folk så? Men herregud, kunde du inte bara ha gjort det? Man bara, why? Jag har fått ett röstmeddelande från Patrice. Fan Malin, den här har du faktiskt ångra. Fan Zac Efron på sin lista liksom. Fan Malin. I'm not gonna lie, jag ångrar mig faktiskt lite. Men det är bara för att jag är så obrygg, ni vet. Det är som att en helt vanlig kille skulle fråga mig om inte jag är sugen på honom liksom. Nej, jag tycker liksom inte jag är säker. Alltså, hade det här varit säkert hur han såg ut för några år sedan? Ja, men nu.